Och kul att det är så många här idag igen. Det var ju en vecka sedan vi hade föreläsningen med Elisabeth Schager. Och det är lika många här idag och några till faktiskt. Så det är ju jättekul. Så vi hoppas att det håller i sig framöver. Jag heter Jakob Blankvist och jag jobbar på museet som kommunikatör och har även jobbat rätt så mycket med arkeologerna och utgrävningen nu runt tunneln. Och det har varit jätteintressant och det har ju mynnat ut i de här fantastiska fynden som har kommit upp nu den sista tiden nu. Och det är ju bland annat detta som vi ser runt oss här med vraket. Och sen är det de här kritpiperna som vi ska få en oerhört närmare inblick i ganska snart. Ja. Av Robert Bergman Carter. Så att jag lämnar över till Robert. Ja. Och sen hoppas jag att ni som känner, om ni, jag vill ställa en fråga. Och då använder vi denna mikrofonen som jag har här så att alla hör här inne och även de som sitter på livestream via Facebook och så. Så att då kan jag, ni kan räcka upp handen så kan jag komma med denna mikrofonen. Och ni på Facebook kan då skriva direkt i kommentarsfältet och så tar jag upp de frågorna vid bra tillfälle. När Robert har en liten svacka som jag har pratat om. Nej, inga svackor. Men bryt gärna in om ni har några frågor som knyter an till något som ni känner att det här vill jag veta mer om. Så ska jag se vad jag kan svara på. Vi välkomnar Robert. Ja, tack så hemskt mycket. Så. Tack. Tack så hemskt mycket. Jättekul att vara här. Jag heter alltså Robert Bergman Carter. Jag är doktorand i historisk arkeologi vid Lunds universitet. Min forskning handlar just om kritpipor och mitt fokus är liksom på rökning och rökarna under 1600- och 1700-talet. Och lite förhoppningen är att vi ska kunna, min förhoppning är att vi ska kunna aktivera de här kritpiporna lite mer. För just nu så, de är väldigt viktiga inom arkeologin men jag tror att de kan bli ännu viktigare. Och just sådana här fynd som här i Varberg bidrar ju väldigt mycket till en ökad kunskap om både såklart industrin i 1700-talets Sverige men också om människorna som levde på 1700-talet här i Varberg men också i resten av Sverige. Fyndet som gjordes här, det var väl november 2020 tror jag. Det var fantastiskt för att vi har aldrig sett pipor som är tillverkade här i Varberg tidigare. Vi har haft någon eller några enstaka som har spekulerat kring om de har varit härifrån. Men inget som med säkerhet har kunnat knytas till just Varbergs pipbruk. Så det var en sensation inom den lilla kritpipsvärlden i Sverige. Jag har tittat ganska mycket på rapporter till Hallrätter och Kommerskollegiet som gjordes från det här pipbruket under 1700-talet. Och det har alltså tillverkats miljontals pipor här i Varberg. Över 3 miljoner pipor har man tillverkat. Och vi har alltså hittills bara hittat de här som ni ska få se lite närmare på ikväll. De finns också utställda i entrén här på museet. Kritpipor är ett av de absolut vanligaste fynden vid utgrävningar av eftermedeltida miljöer här i Sverige. Men också egentligen hela världen. Man kan kalla dem lite för 1600- och 1700-talets cigarettfimpar. De är inte tillverkade av krita, de här piporna, utan de är tillverkade av en vitbrännande lera. Och det gör att de håller väldigt, väldigt bra i jorden. Och vi har också tur för att de utvecklas i form från slutet av 1500-talet fram till början av 1900-talet. I början mycket på grund av att tobaken blir dels billigare men också mildare. Vilket innebär att folk kunde röka mer tobak. Och då behövdes större pipor.
Det som är fint med pipor är att de är ofta stämplade också med mästarmärken från olika verkstäder där de är tillverkade. Och tack vare historiskt källmaterial, alltså arkivmaterial, så kan vi knyta stämplar till vilka tillverkare som har gjort dem och de åren de var verksamma. Så det är dels kan vi se på formen på pipan, men vi kan också jämföra dekor eller stämplar. Så de är otroligt tacksamma när vi ska datera de lager som vi hittar de här piporna i. Och det här med rökning, vi vet liksom inte riktigt exakt när det slog igenom i Sverige. Den äldsta pipan som har hittats i Sverige hittades i Norrköping. Och den är daterad till 1590-tal. Bred konsensus är väl att rökningen och tobaksbruket i allmänhet i Sverige slår igenom med 30-åriga kriget. Och då är det sjömän framförallt som sprider det till att börja med, men sen även soldater som kommer hem och såklart även kvinnor från trossen. Här har vi en typexempel på en sån här typologi, och det här är en engelsk typologi. Det här är för London tillverkade pipor. Många av de här formerna kopieras i Sverige också. Och det är just därför jag har valt att ta med den här bilden. Det finns såklart typologier för små regionala verkstäder i England också. Men det här är en tongivande typologi. Som ni ser, uppe till vänster, där har ni de sena 1500-talspiporna. Och längst ner till höger, det är väl, då är vi uppe i slutet av 1800-talet, början av 1900-talet. Så ni kan se skillnaden i hur de ser ut. Så det här är ett fantastiskt verktyg för oss när vi hittar såna här piphuven. Då kan vi se, ja, den och den pipan är tillverkad mellan 1700 och 1750 kanske. Och det här med rökningen. Så baserat på både arkeologiskt källmaterial, alltså piporna i sig, men också skriftligt källmaterial, arkivmaterialet, så kan vi med säkerhet säga att rökning är utbredd i Skandinavien ungefär 1630. Då tycks det vara i var persons vetskap vad tobak och tobaksrökning är för någonting. Rapporter finns om rökande allmoge och pipor och tobak finns med i hovkonsumtion. Tas upp när en rysk delegation ska besöka Stockholm 1630 redan. Och tobaken, man ser den liksom inte som farlig på det sättet som vi vet att den är idag, utan det är någonting som är oftast förknippat med bra hälsa, matsmältning, och det är bra om man är snuvig, och det rekommenderas till och med som botemedel mot cancer. Man rekommenderar det till gravida kvinnor att röka. Det var ingenting farligt att röka, utan det var någonting som man ansåg var nästan en medicin. Och det förekommer framförallt i samband med pestepidemier att man rekommenderar rökning som att hindra att bli smittad. Så kritpipor kan man nästan se, i alla fall från sent 1600-tal till 1700-tal. Det är nästan som att man ser det som vi hittar ansiktsmaskerna utkastade på gatan nu. Det går att göra den kopplingen också, att det finns en hälsoaspekt kring rökningen också. Och såklart så användes rökningen mot flera andra typer av pandemier och epidemisjukdomar. Det som egentligen mest har stått i vägen för rökningens spridning, det är någon sorts rädsla för brand. Det är såklart brandfarligt att gå omkring och röka bland hö och torra miljöer. Vi har förbud mot rökning vid vissa träbroar i Stockholm under 1700-talet till exempel. Men det är väldigt sällan just hälsoaspekten nämns som ett problem i samband med rökning. Och den här typen av hälsoaspekt kring rökning, att det skulle vara någonting hälsosamt, det är någonting som hänger med ända in på 1900-talet. Jag har husmorskurer som säger att man ska lägga snus på myggbett och man ska röka mot tandvärk och sådana saker. Och har man magknip så skulle man röka cigaretter. Det var ju ända upp i 1950-talet. Och det är alltså någonting som vi ser redan från 1600-talet. Att det har hängt med sedan dess. Det här stora tobaksanvändandet i Sverige, det innebär ju såklart att det reageras från högre ort på att det här är ju någonting som vi borde kapitalisera på. För Sverige odlar ingen tobak på 1600-talet. Och det finns ingen piptillverkning heller.
En stor del av anläggandet av Nya Sverige är faktiskt en önskan om att få en inhemsk, då, inom citationstecken, tillverkning eller odling och produktion av tobak. Och redan på drottning Kristinas tid försöker man importera piptillverkare från Nederländerna, för det är där den stora tillverkningen är lokaliserad. Man importerar två holländare som heter Focke och Wisbeck redan 1651 för att tillverka pipor, men de verkar inte ha kommit igång överhuvudtaget, för det finns inga varken rapporter om deras tillverkning eller några pipor som går att knyta till de här personerna. Varberg var ju danskt vid den här tiden, och i Danmark började man faktiskt tillverka kritpipor redan på 1650-talet. Vi har inte hittat några danska pipor här, men det betyder inte att de inte finns här. Och det är viktigt att komma ihåg. Lite mer om det här med piptillverkning, och det kommer vi, jag kommer gå in på det mer såklart senare. När vi pratar om olika tillverkningstraditioner av kritpipor så pratar vi om den holländska tillverkningsmetoden och den engelska. Och från början så ser alla såna här, alla piporna tillverkas på ungefär samma sätt. Och tillverkningen börjar i England på 1570-talet ungefär. Och då har man en sån här, som ni ser på den högra bilden, en press och en tvådelad form. Där man lägger i en lerkorv som man gör hål i. Först för att, någonting man kan suga röken genom, och sen ett hål i själva huvudet, piphuvudet, där man kan stoppa tobaken. Runt år 1700 så förändras den här traditionen i England. Man inför något sorts mekaniskt inslag, och det kallas för en gin press, och det är det ni ser på den vänstra bilden här. Ni ser mannen sitter vid en maskin med en hävarm. Och det är alltså den hävarmen formar själva huvudet, och det här påverkar hur piporna ser ut. Och det har också hjälpt oss att kunna identifiera pipors ursprung när vi hittar dem. Kommer den här från England eller kommer den från Holland? Och det hjälper också såklart till i själva dateringen. Och det här är också de två tekniker som används vid kritpipstillverkning även här i Sverige. Och tack vare det här fyndet då av piporna nu så vet vi hur piporna i Varberg har tillverkats. Svensk kritpipstillverkning kommer inte igång, som jag sa, där 1650-tal, utan det dröjer till 1710. Och det är en handelsman i Stockholm som heter Karl Aspegren. Han får privilegier för den här tillverkningen redan 1708, och precis som tidigare så importerar han holländare som kan det här med piptillverkning. Det är nämligen en ganska så välskyddad industrihemlighet i både England och Holland, hur man tillverkar pipor. Så det krävs någon sorts avhoppare från Schaudas pipmakarskrå förmodligen. Som kan liksom ta med sig kunskapen om hur piporna tillverkas till Sverige. Så fram till 1710 så importeras alla pipor som röks i Sverige från antingen Nederländerna eller från England. Det här privilegiet som han Aspegren får, han har det på 20 år, och han har alltså exklusiva privilegier, och det betyder att ingen annan får börja tillverka pipor som konkurrerar med honom. Utan det enda, de två kanalerna för piptillverkning, det är import från England eller Holland eller de svenska som har tillverkats i Stockholm då. Hans privilegier löpte ut redan 1728, och då fick han sällskap i bland pip, som, han var inte ensam pipmakare längre, utan Jonas Alströmer, den stora potatis Alströmer, han får för sig att det här med pipor, det ska jag också slå mig in på. Och han har varit på, han har gjort en liten industrispionageresa. Han var i England, i Hull, och han hade också varit i Schauda och lärt sig, sett hur piptillverkningen gick till där. Och den kunskapen tar han då med sig och öppnar ett pipbruk i Nolhaga utanför Alingsås. Och där tillverkas miljontals pipor per år. Och då plötsligt så har vi Aspegren i Stockholm, och så har vi Jonas Alströmer i Alingsås, och så är det fortfarande import av pipor. Så
Syns det här? Nej, knappt. Men vi har en, det finns tidigare forskning som har gått igenom hur de här importvolymerna har gått till och faktiskt hur mycket pipor som har importerats hit till Varberg. Det importeras alltså tusentals gross, och ett gross är 144 pipor, så det här rör sig alltså om miljoner pipor per år som importeras. År 1747 så införs ett importförbud mot utrikes tillverkade pipor, och det syns faktiskt i väldigt tydligt i den här statistiken. Om vi tittar precis i slutet, 1747 så importeras till Sverige då 1253,5 gross pipor. Året därpå importeras bara två. Och det betyder alltså att Sverige var självförsörjande på pipor vid det här laget. Och det syns också arkeologiskt. Självklart så smugglas det också in pipor från utlandet. Det var nämligen så att de holländska piporna ansågs vara de tjusiga piporna. De ansågs vara de absolut bästa. Så det fanns en efterfrågan i lite rikare kretsar, förmodligen då, på de här holländska piporna. Och det vi kan se från många svenska tillverkare vid den här tiden, det är att de tillverkar pipor efter både engelsk förebild men också holländsk. Och de holländska är alltid de dyraste. Då kommer vi då till det här med piptillverkning här i Varberg. 1747 strips alltså importen av pipor, och då blir Varbergs rökare beroende av pipor från Alingsås. Det finns ett problem dock. Transporten från Alingsås sker landvägen. Och då finns det en rådman här i stan som heter Emanuel Bagge. 1755 så skriver han till kommerskollegiet och klagar på att piporna som kommer från Alingsås, de är trasiga när de kommer fram. Vägarna är för dåliga. Vi måste lösa det här problemet. Och hans förslag var då, men vi startar en fabrik här i Varberg som börjar tillverka pipor. Tyvärr dör Emanuel Bagge innan han hinner liksom starta upp det här pipbruket. Men en annan rådman som heter Johan Höök tar över privilegiet som han har fått från kommerskollegiet. Och han är driftig som 17. Redan 1756, alltså året efter att de här privilegierna är utfärdas, då skriver han i Göteborgs veckolista som en liten reklam då. Hos rådmannen herr Johan Höök i Varberg finns på det privilegierade tobakspipebruk vid samma stad allehanda sorter tobakspipor, färdiga av lika godhet och för samma pris som vid andra sådana inländska bruk. Och det finns indikationer på att det finns liksom reglerade priser och längder på pipor. Alltså storlekarna skulle vara ganska enhetliga oavsett var de här piporna tillverkades. Priserna fick absolut inte överstiga så mycket. Så det, redan baserat på det skriftliga källmaterialet, så finns anledning att tro att piporna som tillverkas här, de är jämförbara med övriga svenska pipbruksproduktion. Och jag tänker då att vi skulle titta lite på hur de här piporna från andra inländska bruk har sett ut. Och vi har också prisuppgifter på det här. De två stora konkurrenterna som Johan Höök har, det är Alingsåsbruket. Och sen är det en Olof Forsberg i Stockholm som har tagit över Aspegrens privilegier och liksom kört ett eget race. Hans pipor har vi hittat massor av i en utgrävning i Stockholm på 80-talet. Vi säger jag var inte ens född, men de finns på Stockholms stadsmuseum i miljontals. Alltså. Vi kan se på både Alingsåspiporna och på Forsbergs pipor att det är framförallt den engelska metoden som används vid de här pipbruken. Olof Forsberg däremot, han skulle vara lite extra tjusig och har en på sin prislista som heter porslin. Och det är alltså en holländsk term för de absolut tjusigaste piporna. De här prislistorna är också väldigt intressanta, för de ger indikationer på skaftlängd. Och skaftlängd var ju dels viktigt för prisklass, men också hur folk rökte. Vi har pipor som beskrivs som att de är 24-25 tum långa. Det är alltså uppåt mot 50 cm. Och när vi har mätt de intakta pipor som vi har hittat, så mycket riktigt, de är uppåt 50 cm, de absolut längsta. Det är alltså
Och det är ju ingenting som ni går och, som man skulle ta med sig på stan. Det är ingenting man promenerar runt med. Däremot finns det också kortare pipor. De är 8 tum. Och sen Forsberg i Stockholm, han säljer också allehanda korta stumpar till rabatterat pris. Så det tillverkas alltså pipor för människor ur alla samhällsklasser. Man har liksom anpassat produktionen och försäljningen efter efterfrågan. Genom att titta närmare på de här piporna som hittades här 2020 så har vi kunnat dra vissa slutsatser om hur tillverkningen har gått till här. Och med jämförelser med arkivmaterialet så har vi också kunnat se att han skryter då, Johan Höök, när han skriver till Hallrätten om att leran den importerar jag från Amsterdam, från Holland. Och holländsk lera skulle då naturligtvis leda tankarna till att de här piporna är i samma fina kvalitet som de holländska piporna i sig. Men holländarna var lite luriga. De som tillverkar pipor i Gouda, den stora piptillverkningsstaden i Nederländerna, de hade lerblandningar som de tillämpade när de tillverkade sina fina pipor. Köpte man lera i Amsterdam däremot så fick man förmodligen en lersort. Det var alltså inte den här blandningen som krävdes för att göra de här tjusigaste holländska piporna som kom hit till Varberg, utan man handlade lera från en lergrossist, och lergrossister tog in piplera. Det kunde vara från England och från Frankrike, Belgien, men också ja, östra Nederländerna. Och tittar vi på godset på de här piporna så ser vi att det är ganska grovt. Det är inga crème de la crème pipor här, utan det är ganska grov lera som man inte har bearbetat så mycket på plats. Utan man har köpt en färdig lera förmodligen som inte har krävt någon vidare, eller ja. Den hade kunnat förfinas genom en process här, men det har den inte gjort. Utan den har inklusioner i form av sandkorn och annat. Lite järn. Så holländsk lera, men det man har gjort när man har tillverkat piporna, och det kan man se på formen, det är att de har använt en engelsk tillverkningsmetod. Och det är som en sån här gin press med en hävarm. Och det snabbar på produktionen otroligt. Det gör att tillverkningsvolymen ökar jämfört med de holländska. Så man har verkligen försökt maximera profiten genom att tillverka i volym snarare än i kvalitet. Till skillnad från övriga svenska tillverkare så har inte vi lyckats hitta någon holländsk modell här i Varbergs, bland Varbergspiporna. Så det tycks som att Johan Höök inte har haft liksom finsmaka kunderna kanske i första tanke när han har tillverkat sina pipor, utan han har riktat in sig på den breda massan. Ja. Det här är en väldigt rolig detalj som jag blev väldigt glad av när jag såg, och det var den absolut tydligaste indikationen på att det här är produktionsavfall. Det här är alltså lerkorvar, vi kallar dem för buntband, när vi grävde ut pipbruket i Karlskrona samma år, 2020. Och de har alltså suttit runt pipkärvar i ugnen när man har bränt piporna. Och den här typen av fynd, det görs bara i anslutning till tillverkningsplatser. Så det var ett jättetydlig indikation på att ja, men här har vi avfall från fabriken. Vi ska se fler exempel på uppenbart produktionsavfall. Men det här var verkligen det som var kronjuvelen. Det är inte en pipa utan avfall från produktionen. Det är lite kul, man kan också se fingeravtryck i de här. Och det kunde man se även på en del av piporna som hittades då 2020. Är man hågad så kan man göra någon sorts lite CSI-undersökning och jämföra fingeravtryck kanske. För att se lite arbetsfördelning på bruket. Men det här är också ett tydligt tecken på det industrispionaget som jag pratade om tidigare. Det här är alltså ingenting som någon har uppfunnit eller kommit på i Sverige. Utan det här har man, den här bränningstekniken, den är hämtad från både England och Holland. Och den indikerar att de här piporna är brända i stora krus som kapslar. Och det gjorde man för att piporna inte skulle bli missfärgade av rök.
De skulle behålla sin vita färg och det var viktigt för den här tiden. Vissa pipbruk i Sverige tillverkade pipor av rödbrännande lera, men de beskrivs som grova och allmogepipor. Så det ändå finns en viss tanke på att det ska vara vitt och det ska vara tjusigt och det ska vara rätt. Ytterligare exempel på kasserade eller ja, utrensade pipor. Ja, det är ju egentligen alla de här. Ingen av piporna som hittades utom en visar tecken på att ha rökts. Och det är ju en tydlig indikation på att det här är något som har gått snett i tillverkningen. Man kanske har tappat piporna från det här, från att man har burit ut dem från de här lerkapslarna som de har bränts i. De har liksom inte hunnit till affären. Det finns också, jag har min personliga teori om att vissa pipor som skulle vara lite tjusigare, de såldes inte avbrutna, utan de var så fina att de var reserverade för lite finare folk. De skulle vara långa och kompletta. Du vill inte ha någon fattigare person som går omkring och röker en pipa som uppenbarligen ser ut som att den är tillverkad för någon som har mer pengar. Så det finns liksom en idé om en föreställd konsumtion om vem som får röka vilken pipa. Och därför har pipor med vissa små skönhetsfläckar kanske hamnat i avfallet snarare än sålts som avbrutna stumpar eller ja, liknande som man har gjort i Stockholm. Och samma tendenser tyckte jag mig se i materialet från Karlskrona. Att man har haft en idé om vem som ska röka vad och vad deras förväntningar på en pipa skulle vara. Ja. Det här väcker ju väldigt många frågor om någon sorts kvalitetskontroll här i Varberg och andra svenska pipbruk. Fler fynd kommer förmodligen att bevisa eller motbevisa de här idéerna. Men det är någonting jag jobbar mycket med i min egen forskning, just det här. Vem som fick röka vilken typ av pipa och hur. Och det här är ytterligare indikationer som vi ser på produktionsfel. De här piporna hade aldrig gått att röka överhuvudtaget. Om ni tittar på den vänstra pipan så kan man se att när man har gjort själva rökkanalen, alltså biten som går mellan huvudet där man stoppar tobaken och rökarens mun då, så har man råkat trycka till lite för långt. Ni ser ett litet ljusinsläpp här. Det är alltså en lång metallvajer som har tryckt igenom ytterkanten på pipan och gjort den då till en helt oanvändbar pipa för att röka i. Och på den högra pipan, där är det tvärtom. Där har liksom rökkanalen inte nått fram till själva huvudet. Det här är det som piprökare kallar för länsman. En liten rackare som sitter i vägen och förstör draget. Den är alltså blockad. Vi kallar dem för stumma pipor. Och det betyder att det har inte gått att få något sug överhuvudtaget i den. Och det här är ju solklara tecken på produktionsavfall. Så alltså har det funnits någon sorts kvalitetsgranskning. Man har liksom testat de här piporna eller provat blåset i dem helt enkelt innan de har nått någon köpare. Det som också är intressant med de här piporna är att man kan se att formarna de har gjorts i har varit ganska slitna. Och det får mig att tro att man kanske inte har haft någon formmakare anställd vid det här bruket. I Alingsås så har de en formmakare anställd. Men där ser vi inte... Ser ni att den är lite droppformad, den här pipan? Jag ska visa. Nu får inte de på Facebook se det här kanske. Men piporna tillverkas i såna här gjutformar och de är tvådelade. Man lägger i en lerkorv i de här. När man pressar ihop den då och sätter den i ett städ så bildas gjutsömmar som är på översidan, undersidan och på sidan av huvudet. Och de här gjutsömmarna, de nöter och nöter och nöter på de här formarna. Och ju fler pipor man tillverkar i en sån här form, desto mer sliten blir den just i skarvarna. Och när piphuven ser ut så här så betyder det att man har liksom inte underhållit de här formarna. De har inte slipat om dem, utan man har använt dem under väldigt lång tid. Och det är också lite av ett tecken på kanske bristande kvalitet eller kvalitetskontroll. Så det är svårt att säga lite... Hur man har tänkt med piporna här. Ja. Vi behöver en mikrofon. Vänta lite.
Hur fick man hålet liksom, i själva pipan? Ja, i själva pipan. Ja. Som sagt, man gör en lerkorv först när man gör hålet i pipan. Och den lerkorven, det är precis som att rulla lustkatter. Den trär du sedan upp den här korven på en lång vajer. Speta i metall. Ser ut lite som en cykeleker på ett handtag. Sen lägger du in den i den här formen. Den här spetan trycker du inte in hela vägen till huvudet i början. Utan du väntar tills själva tobakskammaren är formad. Så drar du ut den här kolven då. Och då finns det en hålighet i här. Då trycker du in sista biten. Och kopplar då ihop själva huvudet med resten av skaftet. Vi får komma ihåg att produktionsvolymerna här i Varberg, de har varit ganska höga och det har varit förmodligen ganska hög intensiv produktion. Så det är inte konstigt att det finns några sådana här måndagsexemplar. Det såg vi även i Karlskrona. Formen som du visar. Ja, den här har jag fått av min goda vän Arne Åkerhagen som är Sveriges främsta expert på kritpipor. Jag har för mig att den är från Värmland. Sveriges sista kritpipsmakare i Värmlandsskogarna. Och då är vi i årtal. 1920-tal är den ifrån. Ja. Kul med lite rekvisita. Ja, jag tänker att vi ska titta lite på produktionsvolymer och nu kommer det så här små plotter i text igen. Men hojta om ni vill ha någon förklaring. Det är så här, jag har tittat på Johan Hööks rapporter till Kommerskollegiet och sen har jag tagit lite information från en man som heter Tommy Pukthörne som har skrivit om Varbergs pipbruk tidigare. 1968 skrev han i museets årsbok om de här piporna. Eller om pipbruket. Och då har han tagit fram lite sådana här produktionsvolymer och annat. Men hans redovisning slutar ganska tidigt på 1760-talet. Jag försökte ta reda på hur länge det här bruket har varit igång. Så det vi ser här, till vänster är åren som redovisas. Sen är det antal gross i tusental ofta, eller hundratal. Sen är det vilken mästare som har jobbat vid bruket respektive år, om uppgift har funnits. Sen är det hur många arbetare som finns namngivna eller på något sätt uppgifter om hur många som har jobbat vid bruket. Sen är det antal formar, och det är alltså antalet såna här, hur många man har haft på bruket. Och det blir ju en indikation för hur många pipmodeller man har tillverkat också här i Varberg. Och sen är det antal skruvar, och det är ett sånt 1700-tals ord för en sån där press. Genomgående så tycks man ha haft 4 skruvar. Men vissa år har man bara använt 2 eller 3 av dem. Och det anger då Johan Hök som ett problem. Han vill tillverka fler pipor än vad han kan sälja. Han klagar ofta på att efterfrågan tryter. Och då tillverkar han ändå mellan 350 och 2000 grosspipor per år. Alltså det är 100 000-tals pipor och han tycker att jag kan ju ändå tillverka fler. Vi kan se att produktionen varierar lite grann. I början så tillverkar man ganska många, mellan 1000 och 1500. Sen så sackar det ner lite grann 1767. Då tillverkas bara 500 gross och då nämns den vådeld i staden. Att det skulle ha påverkat. Och man kan tänka sig kanske att arbetarna vid pipbruket har varit tvungna att kanske jobba lite med att fixa sina hem och sådana saker. Snarare än att jobba med att tillverka pipor. Sen fortsätter det. Plockar upp igen 1768. Då är vi uppe i 800 gross igen. Och sen så kommer vi upp i över 1000 igen. 1769, 1400 gross. Sen anges vissa år för lokalt behov eller liknande. Det står på slutet av pipbrukets verksamhetsperiod 1782. Icke mer än till kringliggande landsortens behov avgå kan.
Så det är liksom, han erkänner att det här, vi jobbar för husbehov helt enkelt. Men vi har vad jag skulle säga är en skräll i svensk kredittidsforskning. År 1772 så skriver Johan Höök till Kommerskollegiet och berättar att piporna som har tillverkats här i Varberg, de har debiterats dels inom och dels utom riket. Och det här är unikt för svenska kritpipor. Vi känner inte till någon som helst export från Sverige. Det vi ser här är det första exemplet någonsin på en export av pipor. Dessvärre har vi ju inte hittat några Varbergspipor någonstans utomlands, så vi kan liksom inte bekräfta det här arkeologiskt. Men att bara ha det i ett historiskt källmaterial så här, det är extraordinärt. Anledningarna till att Sverige aldrig exporterade några pipor i någon större utsträckning, det är dels att kvaliteten var ganska sådär. Men det är också att andra länder, precis som Sverige, hade importförbud. Alla länder ville vara självförsörjande vid den här tiden. Det är alltså merkantilismens idéer om att alla länder ska kunna vara självgående på i stort sett all sån här lyxkonsumtion eller all konsumtion i allmänhet. Så jag har väldigt svårt att veta eller förstå vem som skulle ha köpt de här piporna från Varberg. Ni kanske läste Hallands Nyheter idag. Då tänkte jag att en liten teori där om att det kan vara lite smuggling. Att det har varit någon sjöman som har köpt på sig något gross eller två och tagit med sig. Och det här har då Johan Höök knappat på och skryter om att han har lyckats exportera pipor. För att det debatteras i ståndsriksdagen om varför kan vi inte exportera några pipor. Och till och med pipbruksägarna säger själva att kvaliteten på våra pipor är inte tillräckligt bra. Det är ingen som vill ha dem. Ja. Bland det här materialet som vi hittade har vi faktiskt lyckats identifiera 9 enskilda typer av pipor. Och det är ju såklart frestande om man tittar på de här rapporterna till hallrätten att vissa år så nämns det att det bara är 9 skruvar som används vid bruket. Och att det skulle då kunna vara möjligtvis daterande för det här fyndet. Jag tror inte att det är så. Det är en slump att vi har hittat 9 pipor och att det vissa år är 9 formar. Men det är en kul tanke att leka med. Det vi har gjort när vi har tittat på piporna, och jag säger vi för att Pia Svensson som sitter där, hon var också med och bestämde de här olika typerna. Då har vi tittat på form och dekor. Och ni kan se själva skillnaden på de här piporna. Längst till vänster så ser ni en pipa med en tydlig bred klack som det hade hetat på 1700-talet. Precis till höger om den så ser ni en med smal klack. Samma sak gäller den som är därefter. Det kallar vi då för sporre. Och sen är det dekor som vi ska också titta lite närmare på. En väldigt vanlig typ av märkning på svenska pipor under den här tiden, det är att man satte 3 kronor och sen antingen kungens initialer, och då var det antingen FR för Fredericus Rex eller AFR för Adolfus Fredericus Rex. Eller så satte man pipbrukets ägares initialer på, och det har man gjort här i Varberg. Det är IH och WB. Och det skulle jag säga är en direkt inspirerad från Alingsåspiporna. På många Alingsåspipor så står det Alingsås och så är det 3 kronor och så står det IA för Jonas Ahlström under. Så, och det är ett tecken på den absolut tydligaste inspirationen till de här Varbergspiporna. Det är just Alingsåspiporna. Jag har lagt ihop produktionsvolymerna ifrån hallrätterna. Och det har alltså tillverkats över 3 miljoner pipor här i Varberg under en 26-årsperiod. Jag tycker att det är slående att vi inte har hittat några pipor som kan knytas till det här bruket tidigare. Någon annanstans i Sverige. Som sagt så gnäller han dessutom, Johan Höök, på att jag hade kunnat tillverka fler och sälja fler om det bara hade funnits fler som köpte dem. Men frågan är, var är alla pipor någonstans? Potentiellt så ligger det alltså 3 miljoner kritpipor ute på åkrarna eller i någon avfallsbinge här i Varberg.
någonstans är de. De håller så pass bra så de har liksom inte gått att elda upp eller malts ner på något sätt. De har liksom inget andrahands, ingen andrahands funktion riktigt som vi känner till. Förhoppningsvis så kanske vi hittar Varbergspipor även utomlands. Det skulle ju kunna vara ett tecken på var de här piporna som exporterades 1771-72 har hamnat någonstans. Det hade varit jättespännande. Tittar man också på de här berättelserna till Hallrätten så ser vi att produktionen har varit riktad till staden och landsorters behov som det står. Det har varit tillverkning för de som inte har kunnat få pipor från Alingsås eller något annat pipbruk här i Sverige. En tanke som jag börjar leka med också sen i och med att pipbruket lägger ner 1782, det är ju liksom att folk måste ju ha rökt någonting sen. Och förmodligen så har man börjat ta in pipor från Alingsås. De fortsätter tillverka pipor in på 1800-talet. Men här på museet så finns det några fina såna här väggbonader som är väldigt kända. Så jag tog mig friheten att ta med dem i det här föredraget också. Och det här är ju 1800-tals tolkning här av bröllopet i Kana. Ni vet när Jesus förvandlar vatten till vin. Och tittar vi på den vänstra bilden så kan vi se att prästen vid det här bröllopet, daterad 1801, röker någon sorts långpipa här. Och det är ju ingen kritpipa. Det är någon sorts sjöskumspipa eller masebjörkspipa. Så redan 1801 har man liksom börjat gå ifrån kritpipsrökning här i Halland. Vi har en bonad från 1814 till höger som har samma motiv. Plötsligt så har vi en kock som står och röker här också. Och inte, han röker inte heller kritpipa. Han har också fått en sån här, kanske sjöskum, kanske masterbjörk, kanske något annat. Men det är inte de här klassiska kritpiporna de röker längre. Så något har hänt. Och möjligen kan det knytas till att tillgången på kritpipor har gått ner så pass mycket att man har börjat ta in de här piporna av mer hållbara material. Och att det till och med har spridit sig till allmogen. Att man har börjat röka helt enkelt hållbarare pipor. Jag ska avsluta med ett litet sånt mysterium som löstes tack vare det här fyndet. Jag sa att det inte finns några pipor som har kunnat knytas till Varberg tidigare. Det är inte helt sant. Eller jo, det är sant, men den till vänster här, den har man velat knyta till Varberg. Och det är en klassisk sån här dekor med tre kronor och så har vi initialer. Och det har tolkats som JR. Och det är alltså Johan Riesel som var tobakspipebrukets första pipmästare. Det skulle i sådana fall vara den första gången som en pipmästare skulle fått sätta sina initialer på pipor i Sverige. Det har aldrig hänt om de inte ägde pipbruket. Det finns i Stockholm exempel på. Men det jag i själva verket tror att det här rör sig om, det är ju ett FR. Fredrikus Rex. Till höger ser ni tre exempel på alla tillverkade i Alingsås. Till och med den till vänster är väldigt lik. Den som påstods vara härifrån Varberg. Men nu visar det sig att vi hittar ju inga av de här piporna i det fyndmaterialet från 2020. Och Fredrikus Rex, han dog 1751 och det är flera år innan det här fabriken drog igång. Så det är mycket osannolikt att den här vänstra pipan skulle vara tillverkad här i Varberg. Så man får helt enkelt datera om fyndkontexterna som de piporna kommer ifrån. Så det är lite nytt ljus på olika kulturlager runt om i Sverige. Det var allt jag hade. Tack så mycket. Vi ska se om vi har några frågor. Tack så mycket. Tack. Jag tycker det är spännande det här med att tänka att det var ju dåtidens hälsokost. Ja, lite i många fall, ja. Det är väldigt svårt att liksom tänka om det på något sätt. Ja. För vi är så vana vid att tänka att rökning är någonting väldigt... Alltså jag tänker på, när jag såg de här bilderna på de här bonaderna också, att man ser att där är en som röker, jag ser något, alltså, tänker jag något negativt så här och så. Men där måste det ju varit att han stod och åt
som vi tänker då, grönsaker och sånt. Ja, kanske inte riktigt. Nej, men jag så. Jag bara försöker få en koppling till hälsotrend, ja. Som det måste ha varit då. Det skiftar ju lite grann. Det finns några såna här obduktionsrapporter från rökare från början av 1700-talet där man ser att deras lungor ser ut som sotares och sådana saker. Och det kopplar mig till, det tycker de inte kanske är jättehälsosamt så där. Nej. Men generellt så ska ju rökning stimulera aptiten och det ska hjälpa vid matsmältning och det är bra mot löss och det finns liksom massor av bra grejer som är fantastiskt bra mot. Jag menar, varken du eller jag har löss heller. Så det... Nej. Jag tänkte också på det att om de hade haft samma information om rökning som vi har idag, alltså med alla de problem som fanns på den tiden, och dessutom ha denna rädsla för rökning, så det måste ju varit ett lyft för dem att ändå tänka att detta var lite nyttigt. Ja, jo, det tror en jag. En glädje i livet liksom som... Ja, absolut. Jag tror det ligger någonting i det. Det är ju en kamp mot tristess att röka också. Det är ju en aktivitet som ändå tar 20, 30, 40 minuter. Och det dödar ju tid på något sätt. Och det pratar man också om, att det är liksom ett tidsfördriv att röka. Nu är det någon fråga här, ska vi se. Ja, hur de fick fyr på pipan. Inga tändstickor, nej. Det stämmer. Det finns, dels hittar vi ibland arkeologiskt små såna här eldslagningskit. Som ofta har en liten pipstoppare på också. Så det är liksom, de tillverkades för att dels slå eld men också för att trycka ner tobaken i pipan under rökningens gång. Men vi ser på genremålerier och sådana saker att folk tänder sina pipor i fyrfat eller på levande ljus eller i öppen eld. Och sen är det inte otäckbart att man har tagit någon sticka eller en glödtång från brasan och tänt pipan så. Men på resande fot så att säga, det finns ju också det här, det går ju att tända en pipa med genom att fokusera sol på pipan. Det förutsätter ju såklart att man kanske inte bor i södra Sverige, om den metoden ska funka. Men det går alltså med fokus från att fokusera solljus och tända tobak. Det finns också belägg för. Tum. Åtta tum. Ja, precis. Ja, det här är en jättebra fråga. Alltså om man hade olika tillverkningsformer för olika... Jo, det hade man. Det finns, som tur är, bevarat i Nederländerna och England. Pipformer som visar då hur olika längder av pipor tillverkas i olika former. Och det vet vi också från skriftligt källmaterial. Så det är inte så att man har haft en jättelång form och tillverkat alla pipor i. Utan det har tillverkats korta former och långa former som man har gjort korta pipor och långa pipor. Sen, det är liksom lite följdfråga där. Med avbrutna pipor. Det har vi ju också indikationer på att lite som... Man kanske kan se folk gå och plocka fimpar idag. Har folk också gått och plockat kanske trasiga pipor och rökt ut? Eller trasiga... Bedömningen av trasigt tycks ha skilt sig lite beroende på socioekonomisk status. Är du lite mer ekonomiskt utsatt så kanske du röker en kortare pipa för att det är det du kan få tag i helt enkelt. Ja, alltså den här frågan om det skulle vara starkare med en kortare pipa. Starkare, nej, men varmare rök, absolut. Det är inte lika behagligt att röka i en varm, kort pipa som att röka i en längre. Sen finns det en viss filtrerande funktion i leran också.
Det är också en sån detalj som jag inte har tagit upp, men de bränns inte så hårt att de sintras. Alltså de är inte så kompakt brända som porslin till exempel. Och den här porositeten som då uppstår, det är att de faktiskt suger åt sig det som piprökare kallar för pipolja. Det kan gurgla till i pipan. Kritpipor är så pass porösa att de suger åt sig det här kondensen från rökningen. Så en kortare pipa skulle potentiellt då resultera i lite mer pipolja helt enkelt. Men det starkare rök blir inte, utan det blir varmare rök. Ja. Ska vi ta en fråga här från Facebook? Ja. Då var det lika vanligt att män och kvinnor rökte? Ja, det där är en tuff fråga. Det finns definitivt liksom sociala stigman kring rökande kvinnor i högre samhällsklasser. Och det där är någonting som, det är ju en jättedel av min forskning just att se på kön och genus och rökning. Generellt kan vi väl säga att i början, alltså av rökningens historia i Sverige på 1600-talet, så tycks det inte vara lika stigmatiserat med rökande kvinnor. Det är någonting som växer fram under 1600-talet och 1700-talet, att det blir mer och mer fult att röka för kvinnor. Men det innebär såklart inte att kvinnor inte rökte. Det innebär att man rökte antingen i hemmets trygga vrå, där ingen såg att man gjorde det, eller så gav man blanka 17 i det. Och fick stå ut med att folk kanske tyckte att man var lite sämre som person. Men det gäller faktiskt också offentligt rökande män under 1700-talet. Men det var ju inte fult att röka, va? Eller? Eller jag menar, alltså, eller var det liksom någon slags, man skulle inte påstå sig vara liksom gå offentligt ut och röka och vara den personen som kvinna, och var det man tänkte då? Jag tror att det finns en koppling mellan det offentliga rökandet och någon sorts fritidsidé om fritid, att nu arbetar jag inte, nu röker jag istället. För det finns en koppling mellan rökande arbetare och kritik också. Mycket av kritiken mot rökning handlar som sagt om brandfara och slösa bort pengar. Det är de två stora kritikerna. Men när det gäller rökande kvinnor så kopplas det ofta till framförallt fattigare kvinnor. Och det används i beskrivningar av minoritetsgrupper också, att de röker, kvinnorna, samer till exempel. Det finns mycket som pekar på att liksom var man rökte, hur man rökte och lite när man rökte, det påverkar hur omvärlden såg på ens rökning. Och det kan vara allt från hur man höll i pipan till liksom i vilken miljö man befann sig i när man rökte. Så ålder spelar också in. Så framförallt, det var okej, verkar det som, att äldre kvinnor rökte, för de hade fler medicinska ursäkter för att röka. Kramper och blåsbälg tror jag har sett i någon källa. Och det är alltså magknip. Typ. Så det finns olika ursäkter för olika sociala grupper att röka helt enkelt. Någon som undrar här om lertransporterna. Ja. Är det samma typ av lera som holländarna använder till fajans? Jag satt för några veckor sedan och läste en extremt ingående beskrivning om tobakspipstillverkning från Frankrike 1771. Och där beskrivs hur lertäkterna liksom exploateras. Där beskrivs, det korta svaret är ja, men det långa svaret är nej. Den finaste leran i de här lertäkterna, det är den som går till tillverkningen av holländska pipor. Och det är den som är längst ner i de här lertäkterna. Den som är högre upp är de som används till fajanser och annan keramiktillverkning. Och till grövre pipor. Jag kan ta den. Du talar ingenting om beroende. Om beroende? Nej. Jag menar, tobak är ju beroendeframkallande. Det här låter det som om att det är en status grej att röka. Ja, ja och nej.
Beroendet är definitivt inte en statusgrej. Det är det som är den komplicerande faktorn i fördömandet av rökande i många fall. Och då är det framförallt bland yngre människor som börjar röka. Där klagas det ganska mycket på att ja, de börjar röka och kan inte sluta, och det kommer bli deras fördärv, alltså ekonomiskt. Man pratar inte om hälsan utan om att börjar man så kan man inte sluta. Så den aspekten finns absolut där. Och det är också någonting som vi kan se i det arkeologiska källmaterialet. Folk som har varit riktigt beroende av att röka. Och haft pipan i munnen i stort sett hela tiden. Där kan man se på skelettet att det har till och med nötts bort stora delar av framtänderna. Alltså incisiverna. Stora gluggar. Så förmodligen har de gått och rökt i stort sett från att de har vaknat tills att de har somnat. Så beroendet är definitivt en stor faktor i det här. Och jag menar, beroendet måste ju varit utbrett om man tillverkar 3 miljoner pipor i Varberg på en 25-årsperiod. Det du sa också att det var mest fattiga människor som gick och rökte. Ja. Men jag menar, de hade ju inte råd att köpa pipor egentligen. Alltså, så de tog de alltså avbrutna pipor då, som man rökte i avbrutna pipor. Nu pratar vi om de absolut fattigaste. Ja. Ja. Precis. Det var så det gick till. Men så... Ja, men en pipa som är 50 cm lång. Ja. Och det har varit av lite, 10 ja. cm, ja. Så går den ju att röka. Absolut. Ja. Ja. Och så måste det ju gå till. Ja. Att man använder, för att annars var det ju engångs egentligen. Ja, engångs i det avseendet att en engångsrakhyvel går att använda flera gånger. Ja. Men jag menar, de var ju ömtåliga. Absolut. Ja. Extremt ömtåliga. Ja. Jag har inte svårt att se att liksom bryts det av 5 cm från en pipa att folk fortsätter använda den. Det tror jag definitivt. Men det går ju att se vilken del av pipan som har varit längst ut, alltså munstycket. Det kan vi se på pipmaterialet. Vi kan titta på skaften och se att här börjar pipan. Och det är också en sån jämförelse vi kan göra. Antalet munstycken mot antalet huvuden. Och då kan vi se, har det varit folk som har rökt helare pipor eller kanske... kortare, trasiga pipor på en plats. Vet man vad man förvarade tobaken i för någonting och om den köptes i liksom smulor eller blad? Också en jättebra fråga. Varje tobaksspinneri, och tobaksspinnerierna var ju utbredda vid den här tiden. Nu är inte det här mitt liksom specialistområde, men de rapporterar hur många rullar tobak de säljer varje år, eller tillverkar och säljer. Så man kunde köpa tobak dels i rulle, och det ser ut som en liten korv av tobak som man får skära upp och stoppa pipan. Sen kan du köpa knaster, kallas det för, och det är färdigskuren tobak som såldes i kadus eller i kuvert. Och det här börjar redan på 1600-talet, så det finns lite olika förpackningsdesigner. Så i olika enheter är väl svaret. Jag skulle vilja veta lite om den ekonomiska aspekten. Hur mycket pengar la de på sin rök? Ja, det har vi inte riktigt klarlagt. Det kommer ju en sån här konsumtionsaccis som det heter. Man ska skatta för lyxkonsumtion. Och då baserat på vilket stånd du tillhörde fick du skatta olika mycket beroende på om du snusade eller rökte också. Och det brukar kosta en daler, jag tror att det är en daler silvermynt om du var borgare eller adel. Och sen så var du dräng så var det nere på 8 öre eller något sånt där. Men vad själva tobaken i sig kostade liksom det har jag tyvärr inte stenkoll på. Det varierade lite grann, men piporna kan vi säga, de längsta piporna, jag har gjort någon sån här jämförelse. En pipa kostar väl motsvarande, ja men en av de finare sorterna då, motsvarande i någon sorts konsumentprisindex idag, så hade det kostat ungefär 100-150 kronor att köpa en av de längre piporna. Så det är ingen jätteutgift. Men om du tänker att du röker bara den här pipan i kanske 2-3 veckor max, och du riskerar att den går sönder direkt när du har köpt den, då är det en betydande investering. De kortare piporna har ju varit mycket billigare. Alltså vi snackar motsvarande 10 kronor. Jo. Varför heter kritpipa? Ja,
Det här är ju en term som dyker upp på 1800-talet. I och med att andra pipor av andra material dyker upp. På 1700-talet så var det bara tobakspipa eller lerpipa. Så jag kan inte säga exakt vilket år det var, men jag har någon sån här tidigaste gången pipa finns i svensk text. Men det är tidigt 1800-tal. Och det har alltså att göra med att sjöskumspipor och träpipor börjar komma. Och även porslinspipor. Så då finns ett behov av att göra skillnad på de här. Man kan inte bara säga tobakspipa längre. Utan då... Ja, varför man inte säger lerpipa, det är för att de är vita. Men på engelska så heter det ju clay pipe. Men i Norge säger man kritpipe och på danska är det kritpipe. Så det är samma tendens i alla nordiska länder i stort sett. En sjöskumspipa, sjöskum är en mineral, sepiolit, om jag inte missminner mig, som grävs ut i gruvor i Turkiet. Och den har egentligen samma egenskaper som lerpiporna. Den är porös och den suger åt sig mycket sånt gurgel. Men den har också den egenskapen att den kan smidas till väldigt fina, alltså figurala pipor. Och det blev väldigt trendigt på 1800-talet att ha de här tjusiga sjöskumspiporna. I Sverige så tillverkades de med silverbeslag också. Så det blir verkligen en statussymbol om man jämför med kritpipan som var någon slit- och slängprodukt. Så det är en helt annan syn på själva rökutensilierna så att säga. Det får en helt annan status. Och därmed tappar ju kritpipan lite i status också, även de längsta, tycks det. Så det är en väldigt intressant forskningsområde, just det där övergången från kritpipor till annat, eller när det börjar kallas för kritpipa. Spännande brytningspunkt. Är piporna stoppade med tobak när den köptes? Ibland kunde man köpa stoppade pipor, verkar det som. Framförallt på 1600-talet i början. Det finns skriftliga källor, jag vet inte om de finns i Sverige, men att man gick till apotek och köpte pipor som var färdigstoppade med tobak. Och tobaken på den tiden, alltså tidigt 1600-tal fram till mitten av 1600-talet, tobaken är ju långt mycket dyrare än piporna. Så det är tobaken man betalade för då, pipan var liksom, det var bonusen du fick till. Det tänkte jag på när du pratade om att han ville tillverka mer pipor, men det måste ju funnits tobak som räckte till denna konsumtion också. Alltså tobaksodlingen var vid 1750-talet, jag tror att det någonstans har jag läst att det var Sveriges tredje största industri. Och det fanns ju alltså tobaksodlingar i alla klimatzoner som tillåter det, från alltså Skåne upp till nedre Norrland så odlades det tobak. Och i stort sett alla städer hade minst ett sånt här tobakspinneri, alltså en fabrik där tobaken förädlades och blev en rökbar eller tuggbar eller snusbar produkt. Så det är en enorm industri med tobak. Och det är också det här merkantilistiska, att Sverige ska vara självförsörjande på de här onödiga konsumtionsvarorna. Överflödskonsumtionen skulle liksom regleras och vara inhemsk. Sen ansåg såklart den importerade tobaken alltid vara lite bättre än den svenska. Jag tänkte på det vi pratade innan om fästningen här, och att man har ju hittat kritpipor här på fästningen, men man har inte hittat just Varbergspiporna här. Och ja, det är ju konstigt. Du pratade om det här med krut och att det fanns risker att röka, alltså att tända eld på vissa platser. Och det är ju en högst påtaglig risk att röka i närheten av krut, skulle jag säga. Det är ingen jättebra idé. Okej. Nej, men det, just när man tittar på, det finns ju föreskrifter för hur du ska bete dig ombord på skepp och sånt också, vad du får röka och vad du absolut inte får röka. Det är ju förenat med väldigt hårda straff att röka på fel ställe. Och det misstänker jag att det liknande sådana här föreskrifter, om de är nedskrivna eller inte, har ju definitivt funnits på platser som Varbergs fästning. Det är ingen snack om det. Det finns ju såna här förordningar om att husbonden ska säga åt tjänstefolket att inte röka på loftet och sådana saker. Och det är ju också förknippat med det här med att tjuvröka.
folk som går undan och gömmer sig när de ska röka. Och då tänker jag också på det här med rökande kvinnor. Att det finns det sociala stigmat gör att det blir en ökad brandrisk också. Och det har vi exempel på i skriftliga källor också. Är det några mer frågor? Du har hittat kritpipor hemma? Ja. Okej. Ja, ja. Ja. Ja, det ser ut som en klassisk Arne Åkerhagen-rapport det där. Ja. Ja. Det får nog använda mikrofonen. Jag kan tala upp. Ja, för att här utanför Varberg på det finns en radio här som heter Dynerna. Utanför Dynerna. Under all tid som jag har seglat nu i 50 år så har man talat om att där ligger kritpipor i mängder. Okay. Och jag har lämnat någonstans finns de. De är upphämtade där här om året. Ja. Och då undrade man ju då, eftersom de har tydligen inte kommit med båt åt Sverige. Utan de har kommit ut, alltså båtar som har lastat här på redden. Ja. Och försökt segla ut, passa ut så, och så slår de och sen så har de inte kunnat komma upp igen och gå på dynorna. Mm. Och där ligger kritpipor. Alltså. Ja. Ja, jag skulle behöva titta närmare på dem för att säga var de kommer ifrån. Ja. Är de från Varberg så kommer det vara solklart. Ja, jag menar, men för att jag tänker det, har museet eller någon några rapporter, alltså anteckningar om hur fartyg har förlist på Varbergskusten. Då kunde man hittat alltså en tidpunkt. Ja. Att det ligger ett skepp där som gick under 1750-1800. Ja, jag skulle rekommendera att du kontaktar Vrakmuseet i Stockholm eller Sjöfartsmuseet. Ja. Eller framförallt Riksantikvarieämbetet. Ja, det kan jag. Eller börja med länsstyrelsen. Ja, jag ska inte röka något. Nej, det är bara... Ja, absolut. Hur stor var befolkningen i Sverige när det producerades 3 miljoner pipor? Alltså, Sveriges befolkning med Finland inräknat, det ligger väl alltså, runt 1750-talet är väl runt 2 miljoner ungefär. Så det är liksom en pipa plus per skalle per år. Och då just de här statistiken kring tillverkning av pipor i Sverige, den är ju tyvärr missvisande eftersom det fortfarande smugglas in förmodligen ohyggliga mängder holländska och engelska pipor också. Men det ger liksom en fingervisning på hur pass utbredd rökningen är. Var det barn också som rökte? Eller hur var det? Det skulle jag säga. Ja, absolut. Det finns väldigt mycket klagomål på rökande gossar och sånt. Det förekommer i skriftliga källor. Just bara gossar? Ja, det är framförallt de som syns, verkar det som. Och det har ju lite att göra med det här. Vem fick röka i det offentliga rummet? Det tycks vara så att det små skitungar är ju... Saker har inte förändrats så mycket. Okej. Okay. Jag vet inte vad klockan är, men... Kvart över 7 har klockan hunnit bli. Ja. Så vi har ju hållit på en timme och lite till. Så att, är det någon mer som har någon fråga här? Johan kanske? Elisabeth eller Sofie? Nej. Ja, här kommer en fråga. Vi har en till här sen. Ja, det var det här om vart man fick röka i hemmet och liknande. Ja. Finns det några uppgifter om det? Saken är att i Norrköping grävde jag för 10 år sedan. Ja.
Och då var det som att vi hittade som rökrutor i stort sett. Alltså det var liksom de kritpiper som fanns på specifika ställen. Var det här gubben? Gubben, ja. Just det. Jo, och det har ju varit... Där tycks det ha funnits som en röksalong, helt enkelt. Alltså en yta avsedd för rökning. Och där, om jag inte minns fel, så fanns det indikationer på att pipskaften hade liksom trillat ner genom golvspringorna, för att de låg i rad liksom efter golvplankorna. Ja, men det... Liknande grejer hittade vi faktiskt i Karlskrona, och där tänkte vi att det var någon sorts hanterings, liksom piphanteringsområde. Och det har liksom trillat ner genom golvspringorna och lagt sig. Det skulle jag säga, om vi snackar om rökning som en aktivitetsytan rökning, att det skulle vara antingen indikativt för kanske en krogmiljö eller en lite högre ståndsrökare. För tittar man på torplämningar och sånt, så ligger det ju kritpipsbitar lite hur som helst överallt. Så det är när man kommer upp i liksom den sociala trappan, så blir rökningen mer reglerad, tycks det. Och då förpassad till specifika rum och platser. Men det är en komplex variation i det där, hur folk rökte för det. Som tur är, då är något att forska om. Och så vad gäller för soldater i fält, det var ju väldigt många som inkallades in, bland annat under Karl XII:s tid. Ja. Det var det säkerhetsaspekter där, eller var det en tilldelning att de fick röka som en slags bonus? Eller hur? Ja. Alltså just begreppet tobaksskilling hette ju liksom den här dagpengen eller veckopengen man får i försvaret, även om det kallas det fortfarande. Just rökning och soldatliv är ju väldigt tätt förknippat med varandra. Jag skulle, alltså en hyfsat kvalificerad gissning då, är väl att soldater och framförallt flottister har väl uppmuntrat att använda tobak. Och just att det heter tobaksskilling, det har väl, jag vet inte etymologin där, men jag misstänker att det sträcker sig ganska långt tillbaka i tiden. Vissa länder försedde sina arméer och flottister med tobak. Jag tror inte att Sverige gjorde det, men att definitivt att den tjänsten att få tag i pipor och tobak för inskrivna eller soldater, den fanns absolut. Ja. Okej. Ja. Skulle du vilja avrunda med något... Ja, först och främst tack för att jag fick komma hit. Tack själv, fantastiskt fint. Jättekul att vara här. För er som är mer intresserade av det här med pipor och kritpipor i Sverige, så finns en Facebookgrupp som jag startade för några år sedan som heter Kritpipor i Norden. Som är lite tänkt som en plattform för hittar man en pipa i rabatten eller så får man gärna lägga upp en bild där. Har man några frågor om pipor så finns det expertis från både Nederländerna och England. Och så, jag ska inte kalla mig själv för expertis, men jag finns där också. Och det är ju ett mysterium, de här Varbergspiporna. Möjligtvis då att det är någon som kanske har påtat i rabatten hemma och hittar någon. Då får ni jättegärna höra av er till Länsstyrelsen eller till berörd, närmast sörjande, det vill säga jag, och rapportera sådana fynd. För vi behöver veta var de här piporna har tagit vägen någonstans. Återigen, tack för att jag fick vara här. Ja, tack Robert.